När jag fick frågan om att vara med i Let's Dance så... Det var innan Mellon någon gång, så det var någonstans innan årsskiftet, typ november. Jag minns att vi satt på ett kontor på Warner. Jag ville vara med i Let's Dance, och om jag gör Mello samtidigt, hur skulle det kunna funka? Och sen så började vi repa någonstans i februari 2023. Det är den 18 februari och jag ska idag till Filmhuset och har mitt första dansrep. Och vem det är, I don't know yet. Jag ska reda på idag. Jag träffade Hugo första gången i februari någon gång. Och när man kommer dit för första gången så de är väldigt, väldigt noggranna med att man får liksom inte springa på någon dansare. Man får inte lära känna någon, för att de vill fånga första ögonblicket när man liksom, när man möts. Är du färdig? Ja, är du? Ja, jag är klar. Då kör vi. Jag hade lite panik för att jag, som ni kanske vet, är ganska lång. Jag är 1,87. Jag sa det när jag fick frågan att säga, jag är absolut jättegärna med i Let's Dance. Jag tycker det låter som en otrolig idé. Men jag har ett kriterie, och det är att jag måste få dansa med någon som är lång. Något som är väldigt bra är att du är lång också. Inte sanna. Ja, vi möts väldigt liksom. Nej, jag är lite högre, kommer jag bli klack, tror jag. Och det var väldigt skönt att de också liksom respekterade det. För att jag fick Hugo Gustafsson, som faktiskt är lite längre än mig, och det var väldigt skönt. Om man har en kopp av den så har man liksom den här hållningen för mig. Men nu kan verkligen... Standarddans är vadå? Det är de här dansarna när man är nära varandra. Man håller en hållning ganska mycket. Typ tango. Tango, exakt. Det var väldigt skönt när jag liksom slog upp där dörren för första gången. Och bara, ah, där är din danspartner. Och så såg jag Hugo, jag bara... Thank you very much. Jag vet inte vad jag har gett mig in på, men det här ska bli lösa. Det tror jag var något sätt. Absolut. Det jag liksom hade mest stress över innan jag satte igång att lära mig dansa, det var just att under en vecka lära mig en dans. Det kändes för mig helt omöjligt i början. Jag fattade inte hur folk klarade av det. Jag tror att det som lugnade mig var alltid att jag tänkte liksom att säga, okej, det är så många som har varit med i det här programmet. Och på något sätt så lyckas alla på en vecka liksom lösa en dans. Jag tänkte bara säga, okej, jag får bara trust the process. Om jag gör fel, då vad gör du då? Alltså kommer jag bara hänga på dig, eller kommer vi dra åt olika håll? I don't know. Jag tror inte det går så roligt, för jag kommer alltid ha liksom kontroll på dig. Yes. Och det var ganska läskigt i början, för att jag som sagt fattade ingenting. Och jag bara, vad är det vi håller på med? Rumba, jaha. Rumba, ja, rumba. Man har hört liksom, that's for a rumba, haha, man ska liksom driva lite med Tony Irving. Absolut, kul, men vad fan är en rumba? Jag har ingen aning. Den långsammaste dansen. Men jag tänker vi sätter igång och kör dans helt enkelt. Så att lära sig liksom dansstegen i början var skitjobbigt. Okej, okay, så är den här glidig, eller den liksom... Så. Nej, men det är liksom ett steg, ett till steg och sen ett steg, kan du tänka. Och att sen då tänka att det här... ska bli liksom så en och en halv minuters dans. Snabbt som fan ska det gå. Det stressar mig jättemycket. Då är det sträckt. Sträckt, exakt. Och så det andra sträckt. Och tja, tja. Och så sträck. Så även där. Jag har vikten på främre. Var är vikten här? På liksom... Där är den, just i den krossen. Den här kryss bakom steget. Ah. Där är du mellan. Okej. Okay. Alltså där är du i mitten. Så det är en bra, jättebra fråga. Imorgon ska vi ha vignettinspelning. Så vi ska liksom komma fram till vad... Hur vi ska snurra, vad vi ska göra, vad som händer. Där är det, så vi går in och ut. Fram, innan allting drar igång så ska man också spela in det här liksom trailer-grejen som liksom går innan programmet och när man ser vilka som är med och så vidare. Och man ska ju se ut som att man kan någonting om dans här. Alltså vi har dansat så några timmar och sen så bara, det är trailer-inspelning, woohoo, kom på någon liten slinga som ni ska göra framför kameran, framför en green screen, jättebra. Så det är någon jävla snurr och det är någon, alltså jag som Bambi på hal is. Jag haltar runt där i den jävla green screen-rummet och bara fattar inte exakt vad jag håller på med. Men så klipper de bara ut dem, alltså några små, små delar. Så det ser ut som att man fattar någonting i alla fall.
Jag kastar min kropp och hoppas på det bästa. Vi började repa här någonstans en månad innan det var premiär. Och det var typ 2 veckor av att lära sig grundsteg i alla danser. Och sen 2 veckor för att lära sig den första dansen vi skulle presentera. Och de 2 första veckorna när vi liksom skulle så här, nosa lite grann på dansstegen overall tyckte jag var asjobbiga. För att det var så mycket information att ta in. Okej, jag tycker att det klickar för mig. Ja, om jag tycker att det klickar. Ja, alltså det känns, eller jag tycker att man gör. Ja, men verkligen. Sist. Du sa ju ändå, eller du har ju ändå tränat på rumbasegen. Det är helt perfekt, för det är det. Jag har ju lite tid. Och jag såg skillnaden. Och det var så mycket teknik och det var så mycket vikt ska ligga framåt men höften ska vara bakåt och man bara va? Nu håller vi på med cha-cha. När vi först började med cha-cha bara det är så mycket liksom så överkroppen ska vara framåt, underkroppen ska bara. Men it's all starting to make sense. När det väl klickar då blir det kul. Innan så tycker jag bara att det är jobbigt för att jag var fan mig dålig. Jag tror att alla hade lika mycket panik som jag, to be honest. Det känns ju som att varje enskild grej förstår du. När vi går igenom det. Sätt ihop dem lite. Sätt ihop dem lite. Men det är inte konstigt. Det var väldigt välbehövliga veckor. För att där någonstans fick man ett hum om danserna. Att alla har liksom ett väldigt tydligt utseende. Tydligt liksom mönster. Tydligt sätt att dansa på. Vilken takt ska du gå på. Bla bla bla. När man fattade de sakerna så kunde man ändå se något slags ljus i tunneln. Och att så här, lära sig en hel dans på en vecka. Hur tycker du att det går? Väldigt bra. Jag tycker du är väldigt duktig, du lär dig snabbt. För min del var det så här, koreografi satte sig ändå ganska snabbt. Sen var det att få det att se tekniskt bra ut som var liksom the main challenge. Det gäller bara att få in alla de här små grejer tillsammans så det är liksom naturligt. Ja, exakt. När det kommer till liksom kroppskontakten, det här med att du ska, hej mitt namn är Tone, och så bara boom. Rakt på, det är så nära, det är liksom, det är så intimt. Jag tror att man tolkar det väldigt intimt om man inte själv är dansare. För att jag tror att dansaren ser det bara som så här, en kropp som inte kan dansa som jag nu ska lära dansa. Okej, ta dina höfter, kom hit, här ska det vara kontakt, här ska det vara jobba ifrån. Så, de försöker bara lära ut. Men när man inte är van vid den här typen av kontakt och det ska vara en person du inte känner alls, som nu på 2 sekunder och tagit tag på alla ställen som du bara, åh, hjälp! Och du ska vara så här nära, det ska vara ögonkontakt, det ska vara, det i början var väldigt svårt. Nilla och hennes danspartner hade liksom, alltså de satte, jag tror det var liksom en prick eller någonting i pannan. Så att Nilla kollade på pricken och inte i ögonen. För att ögonkontakten i början var så jobbig. Alltså jag menar, alla människor är inte vana vid att stå så här nära någon och bara stirra in i ens själ. Första veckan var en quick step. Och det var jag faktiskt ganska glad över. För att det var så här, det finns 2 kategorier här. Det finns latin. Och det finns standard. Standarddansen är det som man har väldigt mycket så här, hållning och det ska vara sträckt och det ska vara lång nacke och det ska vara allt det där. Medan latindansen är mer höfter, det är mer, ja men det är 2 helt olika familjer typ. Ta snabba steg med fötterna samtidigt som man håller den här ramen som vi har pratat om. Det här snygga liksom, stolta här samtidigt som man springer runt. Det är så mycket teknik bakom allt som man inte tänker på. Och som man inte heller ser och man inte tänker, alltså man inte fattar. Dansen. Jag har sån panik över det här, för om jag tappar ett steg så är jag kör. Ja. Känns det som. Allt måste sitta så. Jag minns att när jag kollade på Let's Dance ibland så tänkte jag så här, varför, ge det lite mer, vad fan gör ni? Men sen när man väl gör det själv, man bara, oh god. Har du sett en anka simma över, simma på ja. Vattnet någon gång? Och så har du sett under vattnet samtidigt. Ja, det är kaos. Ja. Benen går så hela tiden så, yeah. Men uppe ser de helt lugna. Det är så jävla svårt ibland. Quick. Precis så. Ännu mindre än sig. Slow. Quick. Slow. Quick. Bra. En Let's Dance vecka är måndag, tisdag, onsdag. Repar man i danslokalerna. Sen på torsdag så är det så kallat torrrep. Och det har man i alltså studion där det sen är livesändning. Och det är för att man ska liksom visa upp sin dans så att de kan filma det med en telefon. Som sen kan sätta kameravinklar utefter det de har sett på torsdagen.
Sen på fredag är det endast rep i danslokalen och sen på lördag, då, alltså lördagen är så otroligt långa. Man kommer dit på morgonen, kör sin dans 3 gånger så de kan liksom repa med kameran. Kamerorna, vinklarna och sånt sitter. Sen är det genrep vid 4 och sen är det live vid 8 och sen är man klar typ 11 på kvällen. Om man är först ut, då är man också först på plats på morgonen, typ såhär 07.30. Det är så sjukt att bli i dubblan. Nej men jag svimmar! Wow. Där! Ja, där. Du skämtar! Wow Tony, du är så lång. Du är ännu längre på bild. Nej, har du sett glasskon? Det är bra. Glasskon där inne? Ja, jag har sett den. Otrolig. Hörrni, det är premiärdag. Vi har haft vår första rep. Det var liksom vår första genomdansning. I morse vid 8. Det gick jättebra. Jag har inte gjort det än framför publik. Men än så länge känner jag att när man liksom står på typ så här melloscenen så är man själv och ska plocka kameror konstant. Och liksom så här flörta in i kameran och allt sånt där. Här är det jag och Hugo mot varandra som filmas. Så att det är någonstans en så här delad nervositet. Och än så länge så känns det liksom mycket nervösare nu. Som sagt, jag har inte gjort det än framför publik. Men det känns nervösare att göra det ensam på melloscen. For usual så är jag mitt egna smink. Snart premiär. Vad händer nu? Nej men alltså. Ah! Publiken är på väg in! Hej! Då är det uppe här! Hej! Materialsport här! Måste jag ha grepp? Underbart! Är du peppad? Ja, men nervös. Hur mår du? Nej men jag med. Har du premiären här? Det börjar grunnas här, verkligen. Amerika tiki tunga! Amerika tiki tunga! Amasa, amasa, wasa! Amasa, amasa, wasa! Jag var först ute hela säsongen och då att ställa sig på det här dansgolvet var, alltså, ja, det var så nervöst, det var skitjobbigt. För att man visste liksom, man hade ingenting att jämföra med, man hade inte kollat på någonting, allt var bara nytt. Och man skulle ställa sig där och bara, jaha, nu åker vi! Tove och Hugo, i en quickstep. Quickstep är en standarddans och jag som är lång och i mig själv har ganska så här, mycket hållning och så tyckte att det var skönt att få en sån dans. Det var så nervöst och sen skulle man köra sin dans och jag kände så här, okej, det gick ändå ganska bra. Och så ställer man sig framför juryn och så säger de: estetiken var superb, men rytmen i riggen saknades totalt. Det var stel som en planka. Ja, nu går vi vidare, Tom. Ja, nej, men alltså, Tony, jag upplever dig som en kaxig artist. Du är inte den som backar ner, du liksom kommer alltid igen. Men jag skulle vilja ha den kaxigheten in i dina ben när du dansar. Du är lite försiktig i dina rörelser i steglängd och kraft. Och Hugo, han kan hänga på, så det är bara att dra iväg så mycket du kan så kommer han att flyga med dig, det lovar jag. Tack så mycket, Jörgen. Då ska ni få gå och andas ut upp hos David. Så liksom svansar man bort därifrån med svansen mellan benen och bara... Jaha. Jag tror att vi fick 3-3-2. Så 8 poäng totalt. Absolut, de ger mycket liksom lägre poäng i början för de kan inte smälla upp så här 6, 7 och 8. Men 3-3-2, I did not expect. Så det var en ganska så käftsmäll att få så låga poäng i början, men jag tror att det tände en liten eld i röven. Premiäravsnitt. Så bra. Done.
Men domarna, de hade lite, jag vet inte vad de hade. Något var ju knasigt, men... Ja, någonting var knasigt, men vet du vad? Här är från bara uppåt. Det låg inte jättebra till. Alltså, jag minns att vi var vi tredje från botten, I think. Only ways. Ja, exakt. Ingen åker ut vecka ett, vilket är skönt. Men poängen samlas och åker vidare till vecka två. Nu ska vi fan dansa med ryggen. Dansa med ryggen. Nu kommer vi vecka två och det var samba. Så nu går vi in på latindanser. Och jag kände från ganska tidigt att säga latindanser kommer jag ha svårt för. För det är just det här, jag är lång. Det gör att man har mer att få smidigt. Och det var svårt. Jag hade en väldigt fin klänning. Det var grön, det var fransar på, jag hade handskar. Jag älskade att vara så investerad i vad jag skulle ha på mig. Det var amazing. Nu Hugo ville att jag skulle testa någonting. Det var någon snurrgrej, ett panikmoment i dansen. Som Hugo ville att jag skulle testa en gång när vi tränade. Jag testade, det gick bra och han bara okej, vi har med det. Great. Det var förmodligen en nybörjartur att det gick så bra första gången. För att sen, det var aldrig så att det gick bra varje gång. Så det var alltid ett stressmoment. Jag voltade typ över, eller jag snurrade till för mycket som gjorde att Hugo fick bara, du vet, fånga upp mig. Alltså hade det inte varit för att Hugo var där, då hade jag pladask rakt ner i backen. Hugo fortsätter dansa, tar tag i mig och börjar snurra mig och jag bara, vart ska jag gå? Dansarna är så jävla duktiga på det de gör. Alltså Hugo har så många gånger räddat situationer. Så här, paniken i ögonen, vad är det för steg? Och han bara, vet, dra till den så att man fattar vart man ska. Och sen fick man ju dansa vidare och låtsas som ingenting. Avsnitt två var det en duell i. Någon skulle åka ut. Och jag var ganska säker på att vi kommer stå i duell. För att vi fick inte så höga poäng, varken den veckan eller förra veckan. Så att när vårt namn blev called, så var jag så glad. Tone och Hugo! Ja. We did it! En vecka till! Att stoppa ner på scenen är det bästa jag varit med någonsin. Hjälp mig! Så vecka tre för mig var, nu måste jag bevisa för mig själv, för domarna, för tv-tittarna, att jag är här för att stanna en lång tid. Ny vecka. Nu ska jag dansa tango den här gången. Vecka tre och det är tango. Det här och modern. Det är de två som jag sett fram emot mest, I think. Så det här ska bli en väldigt interesting. Tango känns passionerat. Det känns ståtligt. Det känns som rap. Jag hade sett fram emot det så mycket bara. Tango är så vackert bara. Än så länge så är det... Är det måndag idag? Ja. Vi har en del kvar. Nu har vi band. Nu är det dags att träna. Vad håller du på med? Tillbaka till hållning. Goodbye. Tangon kände jag passade mig också för att de två första danserna skulle vara så jävla glada. Fast man hade panik på insidan så skulle man le. Woohoo! Vecka tre var intens. Man kunde ha lite mer sug i blicken. Det var inte så spralligt. Och det tyckte jag passade mig väldigt bra. För att det var, jag vet inte. Allt var bara great. Hugo är väldigt, väldigt, väldigt mån om att tekniken ska vara helt och hållet perfekt. Så han tar med sig, det är som ett träningsband som jag måste spänna ut bakom ryggen och som jag aldrig någonsin får släppa, för att om jag släpper så har jag dålig hållning. Om jag inte konstant arbetar utåt med det jävla bandet, då har jag en dålig hållning. Han kunde ibland bara sätta sig på en stol och bara, jaha, dansar den dansen 5-10 gånger framför mig. Och jag bara, oh Jesus Christ. Och var på egen hand med det här jävla bandet. Bara tvungen att dansa och dansa och dansa och dansa och dansa. Så koreografin han satte var inte den absolut lättaste.
fick en nice låt. Vi sydde upp en klänning till mig som blev otrolig. Den var liksom i spets och det var slits upp till allt, allt syntes. Nej, alltså ofta så, vissa klänningar är liksom, de finns redan som man kan använda. Men den här till exempel, liksom sydd till mig. Den blev så himla fin. Det är en slits här. För vi har ju det här draget så att då får man liksom ladda lägg. Och jag tänker uppsatt hår, röda läppar. Väldigt dramatic, något svart på ögonen. Det ska bara vara mycket, på mycket, på mycket. Det här var den veckan som jag kände att okej, okay, jag är här. Nu har jag landat. Nu har jag landat i att faktiskt kunna bevisa för både mig själv och för alla möjliga inblandade i det här att I can dance. Kom med Sekelius. Wow. Det var också så skönt att visa det för Hugo också. För att någonstans så känner man alltid att man vill göra bra liksom för sin egna skull, absolut. Men man är ju ett par. Så man vill alltid prestera bra för ens danspartners skull också. Och det var så skönt att ha en vecka där jag bara, yeah, I did it! Så lördagen kom, vi visade upp dansen. Och vi fick väldigt bra kritik. Dermot Clemenger. 6. Ann Wilson. 6. Och Tony Irving. 7. Det blev en revansch tango. I'm so happy. Vi fick 19 poäng. Ja, men allt från att hållningen var bra till att koreografin var bra. Det var liksom utfört på ett fint sätt. Och det kändes bara otroligt. Det var liksom första veckan som vi fick alltså väldigt bra poäng. Och jag tror att jag behövde den här bekräftelsen för att bara fortsätta ha den här glöden i mig. Jag lämnar den tredje lördagen med bättre självförtroende. Men jag slås ganska snabbt av ett till liksom lager av panik. För att nu har jag bevisat mig själv att absolut standarddansen, det här med hållning och grejer, det kände jag ändå att säga, ge mig bara en vecka till så löser jag det. Men nu har vi vecka 4 som har det cha-cha jag ska dansa. Den här veckan har vi cha-cha. Alltså vi ska liksom göra en dans som är ägnad till ett år i livet. Och jag har valt 2021, året jag kom ut som trans. Det är alltså till latindans. Och det var latindansen som gick helt käpprätt åt skogen vecka 2. Så här var det så här, okej, okay, nu är det vecka 2 av revansch. För nu måste jag bevisa att jag även kan dansa latin. Och cha-cha är inte superlätt. Det ska vara raka ben och det ska vara höfter och det ska vara... Det blev en ganska känsloladdad dans och vecka. Hela dansen ska liksom ha en storyline av att den börjar typ lite dystert. Och jag ska på mig en stor oversized kavaj som kan kännas lite så här obekväm och liksom felplacerad typ. Och sen mitt i låten så ska jag kasta av den och det ska liksom vara... Alltså klänningen under är jättefin. Jag fick precis en bild på den. Det är kul. Det är exakt. Cha-cha någonstans tyckte jag var typ lite lättare än samba. För samba ska alltid ha ett jävla gung. Cha-cha var så här raka ben hela tiden. Okej. Okay. I can manage that in my brain. Ja, och sen fram. Och håll kvar den där nu. Ja, bra. Skitbra. Det kändes någonstans som att i och med att det var en till revanschvecka, för nu skulle jag ta revansch för latindansen, så bara var det som att repen blev ännu mer på riktigt för att man ville göra allt. Och att det åkte ut en person för varje vecka gjorde att man hade ju stress konstant för att man bara, ja, vi måste repa mer. I och med att jag är lite längre så var det mycket kläder som blev uppsytt till mig. Jag ville ha två liksom delar. En kavaj som skulle vara ovanpå och sen en liksom latinklänning som skulle vara i transflaggans färger. Och tanken här var liksom att dansen skulle börja med att jag känner mig osäker, jag liksom tvekar och jag är vilsen i livet och har liksom kavajen på mig som något slags skal. Den skulle bara vara så här stor, otymplig, extrema axelvaddar och bara som att man är i
något slags maskulint skal på något sätt. När refrängen kom igång, jag kastade av mig den här, jag liksom så här, kom ut som mig själv, att han då, det var då det började gå fort. Han kom liksom, svepte mig vidare och jag började dansa med livet. Det blev helt vackert och det blev, ja, massa färg och massa glädje och så. Den veckan för mig var jättekänslosam, för att det är ibland väldigt läskigt att ställa mig i en sån här SDS-stort program och dela med mig av min historia. Jag vet mycket väl att folk sitter hemma i tv-soffan och alla är inte woho över att se sånt här i tv. Då få dela med mig av det och faktiskt ta plats i ett stort program, det för mig blir alltid väldigt emotional. Vi fick bra poäng. Jag var känslosam över dansen. Mamma skickade in en hälsning. Alltså jag stod där och bara, vet, min underläpp skakade under hela tiden vi fick poängen. För att jag bara, snart kommer gråta, men I'm gonna keep it together. Sen fick jag då hälsning av mamma och jag bara, hjälp. Vilken fin mamma du verkar ha. Ja. Ja. För varje dans som man dansade så blev det blev mindre och mindre fokus på, oh my god, det måste gå perfekt. Åh gud, hur ska det här gå? Och mer fokus på att bara vara i den här världen av mig och Hugo. Det blev mer kul att dansa istället för att övertänka och ha panik över saker och ting. Det är vecka 5. Och vecka 5 är lika med film. Nej, Hollywoodvecka heter det faktiskt. Vi ska tolka en Hollywoodfilm. Det är så Hollywoodtema och vi har fått A Star Is Born och låten är I'll Always Remember Us This Way. Ja. Vi skulle få in väldigt mycket romantik i den dansen. Vi hade American Smooth. Det var liksom själva dansstilen. Det är återigen en standarddans. Jag kände, "Ah, yes, här känner jag mig hemma." Perfekt. Den här dansen går så otroligt långsamt. Man kan tänka att snabba danser är väldigt svåra. Långsamma danser är också skitsvårt. Åt sidan och lite längre steg. Alltså när du gör den kristallansvägrejen. Ner, upp, och... Jag tycker att snabba danser är jobbigare för att jag är lång. Och då blir det mer att slänga runt och benen ska gå snabbare och att få det att se smidigt ut tycker jag är svårare. Det här med långsamma danser och liksom att sträcka ut och det ska vara linjer och det ska vara sådär. Det ska vara som en dyr Rolls Royce som glider runt på dansgolv. I och med att jag också hade Hugo som danspartner som var alltså så, just när det kom till standarddanserna så var han så alltså mån om perfekt hållning. Och det tog jag verkligen till mig och hoppas att jag gjorde honom stolt inom det. Jag hade loggat ut för länge sedan om det inte vore för Hugo som såg potential och som anpassade också danser ut efter mina styrkor och svagheter. Vi måste ge the romance that this song fucking deserves. Så vi måste bara gå in i ett land av love. Mitt i allt det här så får jag en idé av att, hallå, den här filmen handlar om en artist som sjunger. Så varför ska inte en artist, jag, börja låten vid ett piano och sjunga? Of course. Så jag sjöng de första, liksom, första versen live, det var jättetrevligt. Och jag tänkte att det skulle vara så, oh my god, panik. Att först sjunga och sen gå in i dans. Men det kändes ganska behagligt att sitta vid ett piano och liksom komma in i den viben och sen in i dansen. Burning in your eyes. You look at me and babe I wanna catch on fire. Det gled över golvet och det var när dyra Rolls Royce. Och vi fick säsongens första 10. Enastående. 10! Ann Wilson. 8! Det var verkligen ett så check moment. Alla går ju någonstans runt och väntar på den här första 10:an ska ske. Och de första 3 10:orna som tyvärr inte gick till oss. Men anyway, första 10:an. Det kändes helt sjukt. Och jag kände mig som sagt väldigt alltså säker i just standarddanserna. I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. Vi insåg ganska snabbt att någonting är inte helt hundra. För att vi är 10 par. Men det är 11 veckor som Let's Dance håller på. Så vi fattar att någon slags twist kommer ske under den här säsongen. Är det att en gammal deltagare kommer in
I don't know. Är det att Carola vill ta revansch och kommer tillbaka? Ingen vet. Någonting kommer ske som gör att en vecka läggs in där something extra is about to happen. Så att vecka 6, då blev vi informerade på söndagen, tror jag att det var. Att, alltså, vi fick komma till studion och vi bara okej, okay, this is weird, för vi brukar inte vara i studion. Vi brukar liksom gå och börja repa våra danser. Men vi fick inga danser på lördagen, vilket vi brukar få. Utan vi skulle ses i studion på söndagen. Vi har liksom stress, springer runt där, undrar vad det kan vara. Oh my god, oh my god, oh my god. Sen från ingenstans kommer Tony Irving in. Och börjar dra någon liksom switch up, heter det tydligen. Så håller han på. Han berättar att det är ett väldigt starkt startfält i år. Och han och de andra domarna vill se huruvida vi klarar oss med en annan danspartner. För att han sa att som en bra tävlingsdansare så måste man kunna dansa med vem som helst. Och inte bara förlita sig på att ens partner som man har dansat med i flera veckor, som man har en viss kemi med, man kan liksom inte förlita sig på det. Man måste kunna dansa med whoever. Jag får då dansa med Tobias Bader. Och den här veckan med Tobias var skitkul och det gick liksom så bra. Jag visste från första början att säga, om vi ska byta partner så kommer jag få någon som är kortare än mig. Men var ganska snabbt tvungen att släppa det. För att första liksom, sekunden jag kom in i danssalen, Tobias bara, okej, nu tänker jag så här. Vi ska testa någon, liksom, något lyft här, någon hjulning här, någon jävla... Alltså det var så mycket akrobatik som jag bara... Jag är inte Renaida. Om det går så kanske du vill ha någon form av känsla. Alltså här, dubbel. Alltså jag vet, det är... Nu blir det hela, alltså två åter här. Och det blir lite... två... Jag vet inte om han har tagit sig vatten över huvudet och tänker att han ska kunna slänga runt mig som jävla jag vet inte vad. Eller om det är jag som övertänker och att jag visst klarar av saker och ting. Så jag tänkte säga, istället för att säga nej till allting så kommer jag testa saker och sen ta det därifrån. Så du har landat där, då vill du ha känslan av att du är där. Boom. Över mitt huvud. Jag skulle jula över honom. Jag skulle liksom kastas upp i luften. Det var så intensiva saker som jag bara, hur fan ska det gå? Vi dansade jive och det var nog första latindansen som jag bara hade kul på samma sätt som jag hade typ under tangon, under American Smooth, under de danserna som jag liksom kände mig säker på. Jive var en sån dans som jag bara, det här var så jävla roligt. För min utmaning där var också att på samma sätt som typ Rickard hade den utmaningen när han dansade jive, att är man lång så har man mycket mer att få att se liksom smidigt ut. Och jive handlar bara om att det ska se så himla lätt ut. Man ska liksom studsa runt och hoppa höger och vänster hela tiden. Man får liksom aldrig stå still. Och det var i början skitsvårt. Bra, gör en gång till hjulningen och så landar du. Hela grejen att liksom dansa med en annan person, det kändes som en enda stor alltså swingersfest. Jag känner mig jätteotrogen. Don't steal my man. Men också bara, ja, I have your man, so I guess we're even. Oh, boom, go, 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 still. Och även om det blir så. Jag lärde mig väldigt mycket av Tobias som jag sen kunde ta med till Hugo. Hela den här veckan egentligen och den här lördagen är bara en enda stor jävla konditionsträning. För att jive är det jobbigaste jag någonsin gjort. Alltså det är från början till slut skulle du bara hets, alltså cardio.com. Nu räknar vi ner tiden, de håller på att köra öppningsnummer nu. Och snart är det dags för mig och Tobias Bader. Vi är liksom par ett, så att det blir liksom starta programmet rakt på. Det hela lördagen kändes bra, rolig, jag var taggad på att visa dansen. Ända sedan tangon har jag liksom inte känt att jag är så alltså stressad över att visa upp danserna. Oh! Alla eller! Oh! Alla eller! Alla eller tiki tunga! Alla eller tiki tunga! Avasa, avasa, avasa! Avasa, avasa, avasa! Det är paus. Hello. Wow. Hello. Wow. Oh, thank you. Ja, lite småsteg här var, men vad fan. Det gick liksom så bra. Det var 9-9-9. Greatness. Det är vecka 7. Och jag är så glad att jag tog mig hit. För att det här är veckan där vi får tillägna vår dans till en person i mitt liv. Jag har tänkt på vår...
relation ganska mycket. Mm. Jag har alltid varit väldigt glad att jag har en syster. Mm. Att jag har dig som syster. Så med Hugo ska jag representera min och Rebeckas relation under våra liv. Och sen någonstans så tror jag att det var när vi flyttade hemifrån liksom, som vi började se varandra som vuxna människor. Vi började liksom hänga på riktigt och började förstå varandra på ett plan som var mycket djupare. Mm. På söndagen gick tåget väldigt tidigt till Växjö. Och jag åkte hem till min mamma där min syster också var. Min mamma visste om det här för att produktionen hade pratat med henne. Men min syster trodde bara att vi skulle göra ett inslag till Let's Dance där vi skulle prata lite om mitt liv och bla bla bla. Och i och med att hon är en del av mitt liv så ska hon få vara med på ett hörn. Vi ska kanske bläddra lite i bilder och allt det där. Och jag ska liksom berätta till min syster att inte nog med att vi ska göra det här inslaget om mitt liv. Jag ska göra en dans till dig. Jag ska göra en dans tillägnad dig för att jag vill bara hylla dig. Det var så vackert att se både hennes reaktion och att sen få börja öva på det här. Så att någonstans här var jag tvungen att beskriva till Hugo vad jag vill få sagt. Och sen var det hans uppgift att få det här till liv. Okej, vad säger man? Just my luck? Eller ja, typiskt whatever. Jag var i Växjö i söndags. Idag är det tisdag och jag har gått igenom allt. Nej, men i söndags på vägen hem på tåget så började jag känna, oh my god. Söndag kväll när vi är på väg hem på tåget, då börjar jag känna att jag blir liksom febrig. Och hela vägen hem så blir det bara värre och värre och värre. Så jag liksom sitter och så här huttrar nästan när vi kommer fram. Sen att komma hem och bara känna att imorgon kommer jag inte vara frisk. Hur ska jag lösa det här? Ska jag smitta Hugo? Hur ska det här gå ihop? Jag var tvungen att ställa in måndagen, alltså igår, för att det var bara en katastrofdag. Idag är tisdag, min hosta känns mycket, mycket bättre. Jag har kanske varit lite så svettig och så, uff, inte helt hundra i kroppen. Men det känns mycket, mycket bättre än igår. Ta min hjälp och tryck upp dig själva. Eller dra upp dig, vad roligt, du drar upp dig. Modern dans är lika med regler is non-existent. Gör vad fan du vill. Ha en sträckt tå här, en sträckt arm eller böjd arm. Upp till dig. Så länge du gör det med bestämdhet. Det var liksom inte så, här ska vi ha perfekt hållning. Utan do what the fuck ever. För det är bara känslan som liksom är huvudfokus. Jag hade ju kollat på själva dansen för Hugo hade filmat den. Och bara okej, men försök att liksom läsa det in på själva dansen i alla fall. Tills du kommer på tisdag blir då. Så vi började bara kötta. Och jag gick på Alvedon och bara köttade och köttade och köttade. Och köttade. Jag bara, vad har jag för val? Antingen så ställer jag mig där på lördagen och har ingenting att prestera. Eller så måste vi bara kötta. Tisdagen och onsdagen var jävligt jobbiga. Torsdagen kändes mycket, mycket bättre. Både torsdagen och fredagen var väldigt långa dagar för att vi var tvungna att kompensera för dagarna som vi inte hade repat. Det verkligen så sattes på prov, både fysiskt och liksom allt var bara lat. Hugo ska verkligen ha alltså, så mycket cred för att liksom, den här koreografin blev precis som jag ville. Det speglade verkligen min och Rebeckas inte helt perfekta relation. Jag var yngre, det var mycket tjafs, det var mycket liksom syskonbråk. Det var mycket kaotisk stämning from time to time. Till att vi sen hittade varandra i äldre ålder och verkligen kunde luta oss på varandra. Och även om det ibland kom så här svackor i livet så fanns vi där för varandra. Och så här sättet det speglades på i dansen tyckte jag var så fint. Min syster och min mamma satt också där på plats. När mitt inslag började rulla, jag kan först och främst inte kolla på henne tills jag har dansat klart. Jag stod också typ så här och försökte liksom inte lyssna på vad vi pratar om. För att det är för mycket emotion, jag kan inte bli påverkad av det här. Jag måste bara stay in the game och liksom tänka på okej, shit, nu ska vi börja dansen. Okej, dansen sätter igång. Det känns så fritt bara. För att man får bara slåss och liksom kastas och hålla på. Den här kvällen tror jag vi fick 28 poäng. Men tyvärr blev det vår sista dans. Så alla den här kvällen var svinduktiga. Vi av 6 personer så låg vi 3. Det är så oförutsägbart hur det går rent poängmässigt. Och sen att hamna i duell. Jag hamnade i duell mot Johanna, that's hard. Tone, Johanna, ikväll i duellen har 9-2 dansnummer som är bättre än hälften av de finalnummer vi har sett under 18 år. De var makalösa. Jag är väldigt glad över att man också någonstans kanske slutade på topp. För att från tangon
varje vecka blev bara bättre. Inte bara för mig rent hur det kändes att dansa, men också poängmässigt blev det också bättre. Okej, finanserna är av. Jag har kommit hem. Ja, det är skittråkigt. Vi fick lämna den här gången. Vi fick en, alltså, det är så jävla jobbigt med den här säsongen för att alla har verkligen varit skitbra. Och jag kände att typ ikväll var, den dansen vi gjorde ikväll var liksom en av våra absolut bästa. Och ändå så var det vår tur att lämna faktiskt. Men det var jättefint att jag fick liksom göra den här dansen till Rebecca. Och att det gick bra. Jag känner mig skitnöjd. Det är jättesynd att vi fick lämna. Så att det inte kanske räckte hela vägen, det är skitsynd. Men jag kände ändå att jag, alltså jag lämnade utan att tänka, fan vad synd att jag liksom fuckade upp eller någonting sånt. Det var, jag kunde liksom inte göra någonting bättre den kvällen, kändes det som. Jaha, här har jag dansat bra och jag ska ändå hem. När allt tar slut från så intensiv jävla period till ingenting. Det är skittufft rent mentalt för att man är så van vid okej, nu ska vi gå in och repa, nu ska man vara social, nu ska man får så mycket energi hela tiden. Och sen varje lördag, det var en sån liksom, det var så mycket som hela tiden bara stimulerades i huvudet och sen när allt bara tar slut, man bara, livet är tomt. Du var bäst. Hon var bäst. Men det kommer man över efter ett tag. Jag vet inte, jag är bara väldigt, väldigt glad och stolt över den här resan. Att jag fick lära känna Hugo, att jag fick lära känna så många fina människor i den här liksom bubblan. För att det är verkligen en av de bästa upplevelserna. Alltså ingenting av det här vore verkligen möjligt om det inte vore för Hugo som har liksom kämpat med mig hela tiden från att jag från början bara hade panik över exakt allt till att faktiskt känna mig bekväm och säker på dansgolvet. Han är väldigt fin människa även utanför danspartnerbubblan. Alltså ingenting vore möjligt om det inte vore för honom. För att jag har verkligen lärt mig så mycket och att han har sett saker jag varit duktig på, saker jag varit mindre bättre på och bara löst allt. Alla skulle liksom komma tillbaka till finalen. Och man fick dansa en av sina favoritdanser, vi fick tango. Det var så fint att alla bara dansade så himla mjukt och careless för att man blev inte poängsatt. Man skulle bara komma tillbaka och bara remember this, tango! Okej, det är verkligen final. Och det är Charlotte och det är Hampus som är final. Och det kan gå hur som helst. Kodjo Akolor är ingen stor grej. Kodjo fucking Akolor. Hey. Ett stort fan av Tony. Jag menar det. Tack. Du gav mig 2000 spänn för att säga det, så jag säger det. 2000 spänn. 25% moms. Finalen stod mellan Charlotte Kalle och Hampus. Det är final. Det är snart live. Hur känns det här? Alltså helt fantastiskt. Det är så himla roliga dansare. Och speciellt typ att avsluta med babyshowen. Ja. Och bjuder ni hela svenska folket till Charlottes babyshower. Det är så häftigt. Hur känns det att vara i final? Nej men alltså sjukt. Alltså så här, du vet ju när man gick in det här. Alltså, man visste inte hur länge man skulle vara kvar. Nej. Och nu så här, jaha. Nu står vi i finalen då. Men det är så sjukt för man är så trött, man är så jävla trött. Men man är så lycklig samtidigt. Samtidigt som man är så liksom så här, jag känner mig redan deprimerad för att det här är över ikväll. När man har vilat några veckor och sen kommer tillbaka och ser speciellt Hampus som verkligen förstörd. Charlotte Kalle är verkligen så pannben av metall. Men jag vill aldrig att det tar slut, men jag skulle inte orka en sekund till. Nej. Alltså jag skulle falla ihop. Nej, du går sönder för varje dag som går. Alltså det finns inte en kroppsdel som inte har masserats just nu. Eller har Voltaren eller någon produkt på sig.
Men jättebra känns det vara i final. Det känns otroligt att vara i final. Det var så fett att bara få komma tillbaka till finalen och se deras liksom shownummer, se allting de har jobbat på under så lång tid. Och slutligen så var det ju Hampus som tog hem allting. Vinnare av Let's Dance 2023 är... Och det... Det är han så jävla värd. Alltså han har verkligen vecka efter vecka bara slaktat sig igenom den här tävlingen. Så att good fucking job till både Hampus och Ines. It is great. Den här resan har varit iconic, amazing and very, very, jag vet inte, allt jag har kunnat toppats på och lite mer. Så att jag var väldigt tacksam över att liksom få, ha varit en del av det, ha blivit inbjuden. Thank you for the opportunity, I did my best. Kom ändå sexa, helt ok. Lite pissed över att jag åkte ut. Jag hade gärna gjort det igen, men det får man ju inte göra. Och alltså tack till alla som har stöttat vecka efter vecka efter vecka. Och all fin support man har fått i allt det här. Det har varit helt, helt magiskt. Danstone out.